Här har du en kul. Idag ska vi till Palma, en stad. Vi ska åka buss till stället. Till Palma då. Vi ska kolla hur det ser ut där, så vi ses när vi är där. Nu är vi i Palma och vi har en stor byggnad här. Sen var det byggt för hand. Ja, byggt för hand. För människan. Från 1300-talet. Alltså det är så fint här, så ja. Kolla. Sen är det palmer där borta. Det är fett fint här ändå. Jag har fått storstada. Nu har jag på det också, så att jag har de här. Okej, nu är vi här. Fy fan, vilken pengar. Nu är vi här. Fan, vad kul det var. Det var allt för idag. Lämna en kommentar, en tumme upp och prenumerera ifall ni inte redan gör det, så syns vi i nästa video. Hejdå!